Så att du nu börjar spela in. Har börjat. Hej, mitt namn är Fredrik. Jag gillar att snaska balle. Jättemycket balle. Så mycket balle det går. Kolla här. Åh, Pierre, din kuk är så skön. Åh, Pierre. Idiot. Åh, shit. Jag har fett det. Fredrik, gör något mer. Jag vet inte, jag ska bara lugna ner mig. Det filmas som fan bara. Okej, du får med vara med. Jesus, halleluja! Ja, jag jobbar som grävslaktare, jag. Vad är fan, det är hårda kurser där. Vad nu blir. Ska jag filma dig? Jag kan säga redan nu att jag kommer ju vinna julfestivalen. Det kommer vara så stor fisk jag kommer få. Lill-Pierre. Jag inte vara ledsen. Oj. Du blir med dig. Det är fett fint i ansiktet. Jag ska vara med. Jag kommer. Fan vad jag bara... satan. Det är väl. Jag annars stora, annars bara svimmade. Men jag kommer vinna. Det här är det, Filip. Med den nabborren som väger ungefär 4 kilo. Ja, jätteroligt, eller hur? Oh shit. Jag blir så bajsnödig. Lyssna här. Lill-Pierre, nu får det faktiskt vara med. Sen. Mår du bra, Fredrik? Nej. Jag ska filma mig, Fille. Pierre, kom igen nu. Filip, säg we igen. Kom igen nu. Jävlar, jag vet inte vad jag ska säga. Kolla, Fille och svim. Nej, Filip. Pierre, kolla in, det kommer att säga något allvarligt. Jag vet. Herregud. Jag blir lite yr. Säg något till Ida, Pierre. Ja. Pierre, du får 100 spänn. Du får inte alls. Jo. Nej, vi gör det ändå. Du får säga det. Vad ska jag säga? Ska jag säga Ida, jag älskar dig. Jag blir så kåt. Herregud. Kom med, Filip. Vad ska jag säga då? Jag måste gå och dricka. Hej då.